Retior. Vem är Afk? Fan, vi är bara tågar. Ah, ja. Ja, smaktar man nog så. Nice. Alltså vi är ofta sämre på CT. Borde vi inte börja som CT då? Så vi börjar hålla riktigt tight på det. Jag tänker nästan också det. På den här, på D2 är ju TM är nice. Mm. Fan vad fin profil då, Ronaldinho i DS 1.6 bilden. Jag är ju vild. Ja, det är sämst. Du stay alltså? Ja, jag ska bara ta stay. Oj, jävlar. Jag tror vi går line direkt. Kör vi spons eller? Ja, men det tycker jag. Ska vi kuta upp mid några nu på pickarna eller? Jag går bort och eldar... Kör bara, kör 3B2 bara. Okej. Okay. Någon kan stå mid och kolla korta. Jag springer långa där. En gick mot långa, så... Jag tror det blir av alltså. Ja, verkligen inte antar. Två lång. Smoke med minst. Pusha lång. En är med. En kommer lång. Korta. Ja, jag håller korta med. Tack, jag håller lång. Mycket steps korta. Hoppa kort. Snyggt kort. Jag går kort. Två till kort. Snyggt. En till lång. Ja. Sista långa eller? Eller? Nej. Korta, korta. Ja, korta. Backa från lång. Bra. Easy. Oh. Det var legit 3 på långa, sen rotade jag tillbaka. Knas. Det är så konstigt, alltså på alla runder utom pickan så får man de här 5 sponsen. Men på pickan spånar man annorlunda. Ja. Shit, nörd. Ja. Nördvid. Nördvid. Jag hade tänkt på det. Jag är nöjd. Jag flashar. Kolla ner. Jag backade till koppen. Jag smokar mörka. Jag rotar ner med. Ja, det är ju en micke så jävla låg, Fjellar. En utanför B. Det är 2 utanför B. En tunnel också. De smokade mid till B, eller B från mid. De har köpt, tror jag. En hade scout utanför. Jag smokar mörka igen. En T-spawn scout. Ja. Yeah. En mot korta. En inne på mörka. Snyggt. Död korta. En till mot korta. Dinka. 22 HP sitt. Teknik korta. Sneaky smoke. Backa tror jag. Jag backar. Kan ha varit lite. Bra. Akta B. En till med, backade upp i mid igen, minus 70. Yeah. Ja, de kommer explodera någonstans. Jag flashjaktar när de kommer. Kan de mid fortfarande eller? Jag kollar mid. Steps mörka nu. Nu är det B. Mycket steps mörka. Ja, det är B. Jag rottar direkt. Jag väntar på båda. Du kan bara jämna dig. Bra. Nice boys. Mycket bra. Bra Robin. Jättebra hållt. Mm. Bra, bra. Vill du ha fan vad som det gör? Robin får den där pappran. Jag smokar med det till. Flashar långa. De forcade fick ingen plant, så de har ingen paj nu. Nej. Mm. Nej, bara nu. Jag har mål. De har ingen paj nu. Björ, är du fan spons? Flashar bakom mig långa. Jag målade mig själv. Är det långa eller? Jag kan flasha igen. Ja, folk ut långt. Flashar igen. Hur kommer den där? En korta tror jag. Jag släpper B då. Släpper B. Nej, lugn. Okej, okay, håll B. Jag mollar med. En korta backar igen. Jag är låg, med mer. Sista korta. Jag är jättelåg B. Bra. Alltså, killen drog ju skruvbollen runt... Jag kör samma vapen igen. Ah. Han drog en skruv i huvudet på mig typ. Jävla långa. Smokade middarna. Va? Smokar du mid? Mid spawn. Mid spawn. Mid smokar allt mid.
Jävligt. Vad har vi? Fel nade. Lösa. Jag rostar. Jag går ner mitt. En lower tunnel. Kan det vara kort där? Jävlar, en tunna. Ofta han får mig genom väggen. Kan vara mitt tre, va? Ja, utom mitt. Du kan den där. Död med. Bra. En mörka. Nu är det B. Det är B. Två mörka i alla fall. Akta midden. Ja, vi mörka. Ja, vi close mörka. Valle. Jag har 19 open, så vi ser va. Ja, se va. Om jag får någon snabb pick så kör för annars. Jag tror alla innan. Alla innan. Jag backar till Esman. Säg vad det är. Jag klippar deras AWP. Fan vad är det? Jag vet inte. Aj! Nej! Tråkigt. Vad gör han där? Synd. Rulla mig. Ja, så tack som fan. Vad kör han nu? Kör A eller? Ja, precis. Smokar med och sen hänger med långa i början. Okej. Och sen rotar du tidigt ner, mitt om det inte händer något. Let's go. Jävlar. Jag smokar den. Tack. Oj, dålig måla. Läpp lång. Backa kort. Ja, väldigt långa. Kan det vara kort eller? Kan vara. En långt bak tunnel på B. En är på kort, en är på kort. Han är på kort nu. Bra. Han är kort. Jag halvbackar lite för långa. Se till om du vill ha flash. En gick in i tunneln. Smoke mid, va? Ja. Ja. Jag innebär bomber. Ja. De är så jävla execute alltså. De flashar samtidigt som mig. Som är helt vit. Jag flashar över. En på lådorna utanför mörka. Tunneln är minst 90. Det är värt att säga att den är låga. Platå. Backa. Den är låga. Kan Rolfs eller? Nej, fan. Men då jag ska droppa inte. Spara pengar så kan du droppa vapen nästa istället. Jag smokar mid bara. Ja. Jag behöver kolla korta direkt alltså. Smoka Xbox. Snyggt. En till lång. Pusha på. Minst 94 lång. En close mid. 94 lång då. En är mid. Exports. Nej, minus 69. Alltså. Ja, det är två som är låga på mot A. Robin, ingen är med.
Tror inte. Okej, då är vi där. En topp med den. Uppe. Jävlar. En till ecko eller? Ja, så ah. Samla stålar. Jag prövar helt långa dem. Sida. Bra. En pika fortfarande T-spawn. Snyggt. Ja, Robin. Oj Robin. En till. Hallå. Hallå. Ja. Kolla på mig. Kolla det. Ja, vi är topp mid. Ser vi upp typ. Vill du se på mid alltså? Snyggt. Ja. Kan de vara ute mid eller? Ja, de kan vara mid. Jag pushar på er för att se om det går. Ja. Jag tyckte jag hörde en som gick mot korta. Ja, det borde vara kort eller B alltså. Ställ mid. Bra. Han pekade mig mot A alltså. Jävla sopa. Borde B. vara korta. Det sista B-tunnen. Ja, sista B-tunnen. Utemörkande. Snyggt. Bra gubbar. Bra jävla runda. Ja, riktigt, riktigt bra. Mycket bra. Vilket håll är M4 sprayen som AK? Ner höger. Nej, ner vänster. Det beror på vad man menar, om man, alltså hur man ska dra eller hur man ska... Ja, man ska dra. Alltså rakt ner sen till vänster. Man ska dra musen. Dra ner vänster. Ja, det finns inte en spray i spelet, men ner höger. Jag backar lång. Akta korta. B tror jag. Det känns som en rush, jag menar. Shit, jag kanske... En till. Akta kort, boys. Ja, vi har det. Bomben ligger B, eller mörka. Ja, yeah, hur då blir det? Men den, jag tror den ligger lång. Kan ha. Jag håller mitten i alla fall. En scout eller något i tunnel. Ja. Yeah. Yeah. Midden, pushar ut. Jag pikar. Ja. Mitt till B verkligen blir. Jag har tunnel där, nej. Jag har tunnel. Var den till eller? Nej, jag tror inte det. Jag backar av långa. Man åker och flashar mitt. Långa öppet nu är det. Kort. Där korta. Bra. En till kort. Snyggt. Bra. Sista korta. Snyggt. Bra gubbar. Skitigt. Jävligt fint. Min nade landar på dem. Jag sa det. Nice. Robin, smoka mitt nu. Ja. Jag springer långt. Nice. Du pikar på den eller? Ja, jag pikar. Jag mollar. Akta B. Eller korta rush, jag backar direkt kanske. Flash B. Ja, jag går med. Är du med nu? Jag flashar in B. Sista inne. Gå innan planta bara. Jag håller dörren, han kan inte smeka förbi. Han har AK på sig. Bra, Robin. Ta far, Robin. Pray and pray. Man, alltså, en av dem måste ju gå och fejka långt. Du kan ju inte springa så där till att det funkar. Åka med denna. Jag har anti-flash till er. Ja. Släng den nu. Den är ute. Bra. Bra. Ni har stängt där. Ja, fy fan. Det var fint. Hade de bara? Jag gjorde 260 skador med nades. Ja. Jävlar. Alltså jag kastar bara en HV. Det är fan över 50 på alla. Men om de har ekko nu, borde vi inte gå 3B då? För mig är B ju nu. Vi borde bara chilla. Ja, men jag kommer stå med. Ja. En hoppar ner i suicide. Suicide.
Han är ute. Lång, backa. Nej, men det bara händer, Det är kritiskt. En korta. Ja, oh, fuck. Nu snabbt kort. Kort eld. Är du lång? Ja, han är ute lång så du vet, så dör inte. Ja. Han död lång. Lång är borta nu. Nu ska jag flasha ner korta. Nej, det är lugnt. Bra grabbar. Jag håller korta. Sista mid. Bra grabbar. Nice, bra. Bra som fan. Något sjukt sätt spånas alltid och Robin B. Mm. Robin var fan A förra rundan, men... Jo, men på riktiga rundan. Autist Dan, jag tror att det är mer bokstavligt. Ja, precis. Det var inte exakt varje, sa du. Ja. Jag blev taggad. Jag backar kort. En låga. Har du steps mid, eller? Jag hör ingenting. Ja, korta. De smakar B. Vi lägger upp till B så går jag. Den är långa. Jag är fan fast här alltså. Bra Björn. Gå upp nu. En korta. Och en låga. De har två AVs tror jag. En långa. Gå upp B för det. Robin halva. En korta. Ja. Han är ute. Han bara springer genom smoken. Han är ute på site. Ta ett A. Ja, minst två. De är många där alltså. Ja. Jag är i tunnel. Planta då. Död. En sight. Flasher från långa. Korta av. Ja. Sight kort med. Nej. Korta av. Sight. Bra. Fan fint. Bra retake. Vad skit. Plocka av sen. Robin har lemon lime. Vad fan riktigt god. Alltså den var... Den var riktigt bra. Var den inte bra? Den var riktigt bra. Jag hör ingenting, vad sa du? Den var riktigt bra. Ja, okej, okay. Nice. Var den ingen bra? Den smakar typ exakt som Sprite Zero. Mm. Vill någon ha en AK, så är det bara ta. AK. Vem hänger på mig i långa? Jag. Tack som fan. Fan, men jag chokar på en som kommer ut kort alltså. Och jag är krit alltså. Jag är helt vit. Åh jävlar, ja, två ute. Close. Alla fem. Ja, alla lång. Nej, jag är såld alltså. Jag flashar med. Backa där alltså. En till är låg. Två och två. Båda är uppe. Ja. Nice, bomben ligger. Sista är minus 70. Och här vart? Ramp någonstans. Rampsite någonstans. Eller då. Gobi. Var det din eld? Ja. Kort. Bil. Bra. Oh, nice. Bra. Minus 70. Eller din minus 70 dog ju rätt tidigt så du vet. Ja, okej. Vad? Du såg att du fick en assist i? Nej, jag såg inte. Jag vill ha den. Örat snöjda antar jag fick den. Ja. Ja. Men nej, svart helt. Ja. Mm, hjälp mig bort. I alla fall 2v4 retake. Det är en tilt B nu. Backa till korten direkt. Flash long. Kan det vara korten eller? Ja. Steps kort. Ja, ändå på kort. Jag träff. Alltså han sitter i din mål, pushar. Han sitter i molotoben. Jag fattar inte, nu tiltar jag. Han dör nu. Bra. Mycket steps kort. Ja. Ser ingen långa alltså. Jag vet inte om man bara chillar eller... Another site. Plantar. Han plantar på korta. Kort. En till. Kort minus 50. Och en till på site. Jag smakar bort korta. Bra. Kort, sista korta. 50 kort. Smakar bomben. Deppa. Bra. Bra retakes alltså. Jävligt bra. Fan usch, är det helt eller? Åh fan, du flippar ju. Kolla min utility damage. Ja. Alltså, ta in min utility damage. Alex, jag tror att han är bra. Sluta alltså. Spela AP nu alltså. Jag tiltar när han springer genom målet av en. Alltså 570 utility damage, det är fan bra jobbat. Ja, det är faktiskt bra jobbat. De har en med skada, han har 37.
Jag har fan sådär knappt slängt med dig i sådär rundan. Han är inte där. Du blev fucking våldad i munnen alltså. Flash B. Mycket här. Vart är här? Inne B, inne B. Ja, de är inne side B, side B. En är skadad 46. Sista rundan, så vi går och kör. Ja, tåga bara. En brann. Sorry. Nej, sen. Han hade ju många drömmar där. Ja. Han var helt när han fick den andra också. Det var första rundan de fick nå utility damage. Maskiner. Jaha. B eller? Nej, inte B. Men det är självmord varje gång. Nej, vi springer B. Nej, aldrig. Fille, vi kör mittbenet. B-split. Ja, jag kan jävla fel. Fylla bomben i mid också. Ja, men det är bra. Jag går ner mid, gör smoke. En är lit som fan i mid, han är gushad. Nice. En glonka. Han är säkert minus 90 alltså. Jag tar det ut med. Jag smokar mitt B. Flashar bakom dig, snyggt. Där dog han. Jag vet. Han får mig genom smoke CT, genom smoke bara. Så jävla röta. Lite längst bort platå. Nej. Stöd. Två CT nu. Han har så jävla ärkeflank. Har en bra poss. Nu kommer jag köra in. In i dörr. Chok! En tunnel. Ja. Minst han. Jag är en utanför en tunnel. Galils va? Yeah boy. Of course not. Lirka lite eller kör något. Jag tycker lirka lite. Hoppas att de pushar med SMGs. Ja. Jag går ner i tunnel eller hålla. Jag går gärna ner om du vill hålla. En är mid med scout, kanske taggad. Jävla inte taggad. Mums. Man smarta lång. Bra Björn. Bra. En var på A-sack någonstans. Bomben ligger bra, långt. Värdelös. Smoke kort. Och pika kort. En pusha B. Close. Men wow. Fan händer. Korta, close. Han är bomben då. Utanför mig. Respond. Inte mitt vapen det där. Träffar rätt någon skott. Nej, träffar ingen skott alls tror jag. Kingen då. Ekber. Det är på 50 det jag ska köra. Kör B, rulla bara. Få en kill och få en plant. Det är helt waste av våra pengar egentligen. Ja. Robert, men gå slow då och sen gå in. Gå slow, gå slow. Hoppas att de smokar. Jävla sopa. Om de smokar så ställer bara i smoken så kör vi. Jag har en flash. Jag också, oj. Är du beredda? Mm. De har inte smartat dem. Två. Vill jag helst ha smoke? Ett. Tåga. Två stycken. En till sight tror jag. En utanför dörr. Utanför. Jag går planta. Planta. Du blir plantan då. Ja.
Bättre sagt än gjort där alltså. Du hade ju hunnit till plantstället om du inte hade konat och vänt. Jag trodde han var i fönster, men... Köpa eller? Ja. Ska vi inte satsa på talong? Det är det vi är bra på. Ja, men vi har inte pengar. Vi har ingen spån. Ja, men skitsamma, kör. Nej, du får ta igen. Jag är långt bak med brandsläckaren nu så. Ingen lång, okej. Okay. Jag lägger djup smoke CT. En lit mid. En. En bil. Död mid. Rödare. Död mid. AV är en AV-site. En till mid. Vi borde inte köra här alltså. De har scout i midden. Danne får gå långa bara. Ja, om Danne kan sätta sig på pit eller någonting. Jag håller långa bara. De flashar midden, de kan pusha korten boys. Ja. Eller så vi har en minut på oss. Ser ingen korta. Jag håller långa. Död mid. Då har vi taggat död mid. Jag håller långa. Jag kan poppla sig fram korten om du pikar korta. Bara ska jag pika kort eller lången? Ja. Mot AVP'n. Du ska Robin hoppa ner i pit och sen hoppar du efter. Hej med kort hoppa. Jag hoppar bak, hoppflashar bakom först. Alltså jag är safe där så. Hoppflashar nu. Robin. Nice, that's side, that's side. Fortsätt kör. En mid. Tar du bomben, nice. Jag målade. En CT. Mitt spel fucking kraschar. CT. Källa. Sista CT. Hamprar. Alex är borta. Död Alex. Måste döda honom. Bra. Ta AVP Robin. Bakom dig. Jag dog. Lite sen info. Pausen. Ah. Mervin, vill du slänga den där? Pausen. Bra. Jävla horspel. Tack. Alle, varför är du bojan för? Inte din dator då? Jag har aldrig någonsin haft en crash på CS. Alex har börjat bli bojan. Ja. Hörru, ska du ha fucking stryk eller? Nu försvann Alex. Tack för AK'n. Ligger en smoke här också sen. Ja, den rullade till mig. Lägligt nog. Du har ju redan en smoke för fan. Men det var sjukast kraschen någonsin för det var så här. Alltså det kraschade bara, det stängs ner bara helt direkt. Och så kunde jag starta det. Och så kunde jag starta det direkt. Det var inte så att det så här freeze eller någonting, lagga eller någonting. Det var bara så här, stängs av, kunde sätta på direkt. Skitkonstigt. Funkat nog. Freeze det bara. Ja, just det. Fan vad sikt. Bra att Robin köper nades så han inte råd droppen. Alla ut långa. Hallå, vi alla går långa nu, kom. Ja. Det är typ minus kill som det är. Det ligger en smoke här. Jag smokar mot B bara. Nej, jag smokar mid istället, Robin. Skit i det. Vad ska jag göra? Ska jag ut mid. Lång? Ut långa. Alla vill ju köpa något. Alltså jag smokar, Robin. Gör det. Tack. Jag är inte helt chockerad. Va? Att Danne inte går A som vi skulle göra. Jag skulle bara slänga smoke mitt i byte. Jag är på väg. Jag har lagt min smoke. Fortsätt tåga nu. En del smoke. Fortsätt tåga. En till i smoke. Bra. Car. Bra, ja, bra. En kvar. Örat, stanna. Aug sätter. Jag drar oss. Ja, 9-1 åkar ihop. Ja. Ja, den där är bra. Måste jag fortfarande ner. Jag har smak. Spring. Innan han laddar om. Jag glömde bort att jag hade bomb då. Akta korten. Jag är dåligt på åka. Ni båda två är låga. Korta, wow. Se mig genom smoke eller ändå. Det plantar för det. Det är inte plantat för det, det plantar bakom lådan där. Dinkan. Nice. Ja, det är lugnt. Bra. Snyggt. Bra jobbat. Tack. Nice. Han tog också. Ändå att de körde en hero aug. Verkligen. Håller på att funka. Jag var ju vild och pika sete där för tänkte att de hade echo så bara aug hos. Ja, Danne torger ut. Ja.
Jag har ingen flash, man. Jag flashar ut Anna. Du kommer flasha Danne. Ja, jag vet. Jag har inte heller någon flash. Så ni är ganska ensamma. Det är helt vitt. Du måste gå ut då. De är två där. Ja, men innan måste du ut. Ja, men bra, ska jag bara hoppa ut och dö? För jag har inget backup där. Ja, den första måste hoppa ut. I tanken att jag ska ta det. Akta Lillmark, jag blir. Ja, jag taggade. Det var en som dog, Lillmark. En Gandalf. Den. Jag är låg. En lång fortfarande. Det är pisslogis. En A-sight. A-sight med AK. Vad är det du menar, Lovie? Han pushar. Jag är inte bättre. Okej, ingen är här. Nej, CT. Guggi gick mot B. Kör då. Jaha, fan, jag trodde han var i CT. Han kommer bakom kort. CT och båda är ingens A-sight. Jag tror han hoppade upp kort alltså. Planta för långa. Risky, jag måste planta här då. Jag vill gå långa. En kort, eller en CT. Jag tror båda CT. Vi plantar för dig på platån, Robin, typ. Nice try. Vänta. Minus 80 alltså. Men där måste jag få köra lite själv, tror jag. Istället för att folk advisar måste jag göra för någonting. För det blir confusing. Jag sa väl bara att det var plantat, eller? Kör en echo. Det var bättre om jag står kvar där. Ja, jo, men du... Som jag tänkte. Du väljer väl själv vad du ska göra? Nej, men om folk säger saker... Du är ingen slav, eller? Ja, om du inte vill förstå vad jag säger till dig så kan jag inte hjälpa dig. Jo, jag fattar ju, men du liksom... Du har feeling så är det bara att köra. Släppa inte så mycket in, Robert. Har det varit någon där mindre, om jag vet? Jag har inte sett någon. Jag har smakat. AWP close. Akta korten, oklar smoke. Och vänster sida mid. Den mitt. Ja. En höger sida också. Ja, en höger sida mitt. Har vi flash någonting? Nej. 40 långa. Slösch, backa, vad gör du? Jag skulle hjälpa dig. Jag trodde du skulle köra ut så jag skulle hjälpa dig. Nej. Ja. Jag push lången. En mid. En inne B. Echo eller? Nej, strap. Inte jättemycket nöjds. Smokar Xbox. Vill du ha flash? Lången eller? Nej, jag tänkte inte gå ut. Plötsligt. Kan hålla lång. Dead mid. Snyggt. AWP dead mid. Kan man close höger också, Juror? Juror, kör du så förra gången. Robin, testa boosta mig över smoken här. Jag kollar vänster sida. Mid. Fela. Han pushat dark. Fitta. Var skaffa sätta vast. En... Fan, han är Gandalf typ. Och sen är... Gandalf typ han. Låga. En Gandalf för låga då. Mid, du såg honom. Nej, jag inte ben. Ja, det kör jag korta direkt. Det kan vara han som var mid dock.
En lång. En lång och en middag. Long close. Japp, han är lång. Död lång, snyggt. Bra. Sista var middag. Jag stannar kort då. Kan komma upp. Se att det. Plantat för dig. Nice. Kung. Vad skit. Vi skulle behöva hålla. Han kommer pusha där igen alltså. Typ. Vart pushar han då? Borta? Low eller upper dark. Jag går och håller där alltså. Jag gör det. Nej. Vill du köra ut långa? De kan ha dock. Jag borde ha bök. Ja. Han bryr sig spawn. Bra, Björn. Nej, piken, wow. För jag tror du också skulle ut där. En mid. Bra, Danne. Död B, kom B, kom B, kom B. En gick upp på B. En är klass med. En port, B. Det är han. Minus 40, mid. Mörka dörren, vänta lite. De är bakom den sen. Bra ner. Bort är bilen. Jag håller tunnel just nu. Jag sitter bakom smörk just nu. Tunnelen. Han liksom tunnel. En hål. Hål och tunnel. Nej, som alla hål. Sorry. Jag ställer mig close smoke, jag tror de skulle pusha den. Jag lägger ting istället. Ja, exakt. Det blev exakt så. Det är perfekt om du kan hålla hål, så håller jag den. Sen ekor. Röl ekko. Jag har en flash om vi vill klippa någon lången. Vad kör. Jag har ingen... Jag vet inte, vi kan gå ut nu. Två långa. Dubbel eller lång. En mål och korta. Nej, en CT också. De har 22 håller mid. Bra, Robin. Andra lång. En till lång. Backan. Ja, gick till vänster. CT typ. Tappar jag en shift-knapp. Snyggt, bra. Två mot två, där har ni. Två döda. Jag kommer med det långa. Har du vapen? Nej, jag ska ut. Vad diga. En är minus 70 av dem. Ett slott! Ja. Nice, bra. Minus 70 där. Andra kan jag gå runt. Ja. Visst, okänd. Långa, långa. Lång, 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 lång. Klart. Jag står macka. Fick det pika. Kan vara förbi, va? Förbi nu. Snyggt. Bra. Snyggt. Bra runda. Bra löst. Bra gud! Riktigt bra runda. Ja, jävligt bra. Bra openings. Spring ben, jag kommer stå med autosniper mid. They will not stop the bomb now. Let's go.
två förbi. Jag missar båda två, tror jag. Ska vi skita där eller? Ja, skit där. Jag kan smoka dörr från här om det är ändå. Förskott. Om du prickar den med nejden alltså. Bra. En död med, bra. Pushar. Vart då? Ja. Nej, där. Bra. Bra grabbar. Död lång. Bomblig, ja. Jag har den. Ja. Jag smokar. Jag hörde en utanför B. Jag smokar B där. Vi kan köra, vi behöver inte köra på det här dock. Vi kan gå. En ET. ET. ET med scout, ja. Jag smokar mitt B då. CT, fortfarande CT. Gå lång du räddade. Förlåt, det är han som är på av. Ja, han, det borde vara B. En CT i alla fall. Då fan, det är CT och B alltså. Vänt för dig. Kan ta med defposten, gropen. Negativ. Jag sitter goes. Har du info? Nej. Nej. Jag håller långa bara just nu. Ja. En CT eller korta? Korta. Och elevator. Bra. Bra gubbar. Han eldar sig från CT-spån. Ja, tydligen. Ja. Fan vad sjukt, jag visste inte att... Autogurkan står och håller lite... Värsting. Auto!